Non, c'est un hélicoptère, pas un gobelin. Un coco, t'as eu, regarde. Ah ah! Ah, on me recommande le hit pour que nous. Jag går till mitt hus. Jag går dit. Jag vet att jag kommer till dig också. Folk kommer. Vart? Kommer mot dit, hitåt. Jag hör glas krossas. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Han är downad. Är någon under oss? Det är jag. Target appears hostile. Rama. Folk bakom lastbilen. Han blev skjuten från huset på andra sidan där. Var försiktig. Han har ingen armor plate. Ändå sköt han. Jag har sköt killen här på... ...på taket här. På lång distans. Oh, det är en där uppe. Moving here. Disregard that. Cancel that. Två. Båda två skjuter på oss samtidigt. Ja, vi tar dem. Kom, vi går tillsammans. Vänta. Oh my. Push inte så snabbt. Så, nu kommer jag med dig. Här. Ja, jag tog den. Är det Mac-10? Vi ska hålla. SMG här. Vill du ha sniper rifle? Nej, jag har ingen sniper. Vill du ha sniper rifle? Aha, sniper rifle? Nej. Eller hur, vi kan byta. Det där är inte loadout. Vi köper min, ja. Om inte våran kommer. Jag kommer nästa loadout då. Det kommer dröja en minut eller något. Vi väntar på den. Friendly UAV over. Huset där. Oh. Relocating. De kommer mot mig. Kommer de mot dig? I'm hit. Man. En av dem är död. Han är fortfarande i det huset där. Han var där. Yeah.
den är bäst. Enemy UAV overhead. Enemy dropping into the AO. Någon som kommer. Jag ser honom. Åh jävlar, jag hade ingen suppressor. Eller det fanns ingen suppressor på den. Den har suppressor. Nej. Du lät ju den sköt. Kolla. Ja, då skjut inte då. Men den var stabil. Den är stabil som fan. Den är väldigt mycket skada. Jag går till det här huset. Grab the contract, it's over. Där kommer. Enemy marked. Got it. Du kan ta honom lite, bra. Oh, stadium. Jag tror det är stadium där. Ska vi gatekeepa stadium? Ha? Ska vi gatekeepa stadium? Ja. Det kommer folk springa, folk kommer springa ut därifrån hit. Där har vi en. Vart? Här. Visa pingen. Enemy marked. Mark the target. Enemy UAV overhead. De kommer mot mig, Amat. Jag sa ingen blick. Där har du en. Mark the target. Fick han. Bra. Blasta han från distans. Tog han dog direkt? Tog han dog direkt eller? Tog ett tag. Nej. Gick han ner? Downade honom eller dog han direkt? Alltså, nej, han downades först. Han är på andra ringen. Du kan ta honom. Han är här uppe. Moving. På in i stadion. Du får gå in i stadion. Repositioning. Det är folk ovanför mig. Fuck Matt. You fucked us up. Pinga dem, mamma. De jag kan inte pinga dem för de så fort jag petar huvudet. De är på inne i stadion på ringen är de. Kan jag ta dem? Gas is moving. Good. Det var en i alla fall. Pinga jag dör. Jag såna bastar vägen. Kommer mot oss eller? Nej, stack. Vi kan nog ta de här som är på röda taket bakifrån. Tornet. Tornet där, ja. Vänta. Han har inte skjut ner den innan han drar upp sig. Man kan inte träffa honom. Folk inne i TV-station. One of them. And I'm dead. Så bra. Ah nej! Fan, jag såg en röd... fucking jävla ljus. Jag tänkte, vad fan är det? You return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Solid work so far. Gave him a proper sword.
Come to box. Man var där inne förut. Place has been looted. Stay sharp. Han är bakom disken. Moving here. Fuck this kid. Rabbits have absolutely fucked this control. Han klagade på sin handkontroll. Vem? Han som jag dödade. Oh fuck this hand control. Gas is moving. Jag byter mina vapen till närstrid. Okej, bra. Jag tar med mig min... Ska jag hämta tillbaks min sniper? Jag ser folk där. Ska jag hämta tillbaks min sniper annars? Jag kan inte. Oh! Han satt i ett hörn också den här kukjäveln. Som vanligt. Var han ensam? Ja. Han sitter i hörnet där. Han är i hörnet där. Exakt i hörnet. Där jag pekat. Gud. Var försiktig här nu. Det kan finnas folk som gömmer sig i hörn och skit. Ja, ja. Lätt. Kullen måste du akta dig för. Vad såg du det? Underbro. Kan du sänka folk när de springer över här kanske? Här till vänster. Du är riktig weirdy whack! Nio pers. Två kvar. Det är du och en till va? En kvar. Han är säkert upp till din höger där. Nej! Fan! Du hade den! Fuck! Du hade tagit han, jag lovar dig, om du hade bara hade hört honom bara plejta så hade du bara behövt hoppa ut och sänka honom direkt. Fan! När han höll på att plejta där, jag hade hoppats att du skulle hoppat ut där och bara tagit han med en gång, du vet. Då hade du överraskat han. Fan, många kills vi hade. Ja, jag vet. Fan också, jag spelar så fucking bra här. Fattade han tog mig, han hade inte ens plates. Han höll på att typ plate och så han satte säkert alla sina bulor i ditt feja typ. Fuck. Jag spelar bra i alla fall.